Vad är det för något? Alltså den är skitgammal. Jag tror att jag kan få bandet att funka i min kamera. Ja, men testa då. Vad händer med dig? Ända sedan jag var en liten grabb har jag hört legenden berättas. Jag trodde det bara var spökhistorier, skrönor från det förflutna. Hemska, förfärliga berättelser om något. År 1543 stod här på Jotunsjöns is det sista slaget i Dackeupproret. Tusentals och åter tusentals stupade. Det sägs senare att liken brändes på denna ö i närheten. Sedan dess har ön kallats Skallö. Märkliga föremål har hittats på ön. Klor från något, men ingen vet vad. Skallar med hål i pannan, gjort av något som ingen vet. Kanonkulor har hittats från slaget. Märkliga och helt oförklarliga formade stenar har hittats. Ett kors upprest av någon, men ingen vet vem. Ingen kan förklara varför. Fakta, myt, legend eller verklighet. Vi var bara tvungna att veta. Vi var bara tvungna att åka ut till Skallö.
Hör, fan dra upp tältet här nu, så jävla jobbigt. Lika bra. Så att du också hjälpa till. Vad är det för något? Fan, nu kameran ser du väl för helvete? Alltså, den är skitgammal. Men det visste jag med. Men kolla, det finns ett band i. Det börjar bli mörkt. Nu går vi tillbaka till tältet. Är du skraj eller? Nej, men det börjar bli mörkt. Oh. Men du, går den där öppna? Jag vet inte. Jag tror att jag kan få bandet att funka i min kamera. Ja, men testa den. Jag tror aldrig det funkar. Alex! Var är vi på väg någonstans? Vi är på väg åt Skallö! Ja, mina damer och herrar, jag ska Skallö framme. Det är så att det spökar. Det är där vi ska besöka. Det spökar inte där, Alex? Ah, de säger det. Legenderna. Mina skitsnack. De missar. Vi har tält med oss. Vi ska tälta det. En hel natt. Det blir kanon. Tältet här. Och där ska det vi ska. Så de kommer tro oss då? Ja, för fan. Vi har ju kameran med oss. Ja, men Alex, ska vi verkligen göra detta? Ser du korset? Ja, men vad kan det vara för någonting då? Det är ingenting. De satt upp och skrämde oss. Det är farligt på ön. Jag säger klasskompis, det är någonting som gjort det. Filmar du? Det var båt. Båten står här. Ska vi inte vända om i alla fall? Nej, nej, nej. Det är skit. Ser du vad gammalt det är? Kolla stenen här. Tufft. Sån här för UFO. Varför ska du ta en snackel sen? Min menar du? Ja, din. Du bär, jag rycker. Aha. Det här är det ju Sari som pratar. Vi ska gå in nu och kontrollera hur den ser ut. Lite rädd där. Jag håller handen om det där. Ja du Alex, nu har du allt bra du. Ja fy fan vad vi har allt. Ja, skål på dig. Skål på dig. Ja.
Hörde du? Kan man inte höra det? Helvete. Aj, så ska någonstans. Kolla upp vad det var för något ju. Ja, men stunta det där istället. Var du skraj eller? Det är inte värt, Alex. Alex! Alex! Var är det någonstans? Alex! Det är skitstort! Vad har hänt med dig? Det är stort som hit! Jag måste härifrån! Det var vatten! Du såg det i vatten! Vad skjutskattar mitt! Upp med dig! Upp med dig! Jag sitter i båten! Båten? Båten! Hjälp mig! Skit i dig! Du måste lämna mig! Nej! Ja. Vad gör jag? Nej! Jag är ledsen, Alex! Thank you.